Stor oro för Kate efter beteendet på sjukhuset, allvarligt. Prinsessan Kates sjukdomsbesked väcker frågor, nu växer oron. På juldagen kunde vi se prinsessan Kate, tillsammans med hela familjen, gå till kyrkan för att närvara vid en gudstjänst. Sedan dess har hon inte synts till i det kungliga rampljuset och frågan är hur lång tid det dröjer innan hon åter är tillbaka för att utföra sina kungliga uppdrag. För 2 veckor sedan meddelade Kensington Palace att Kate blivit inlagd på sjukhus och att hon genomgått en omfattande magoperation. Exakt vad som är fel på henne och varför hon genomförde operationen har de valt att inte kommunicera. Operationen var lyckad och hon förväntas ligga var på sjukhuset i 10-14 dagar innan hon återvänder hem för att fortsätta sitt tillfrisknande, skrev det brittiska hovet i ett uttalande. Kate blir borta flera månader. Prinsessan ligger inlagd på exklusiva The London Clinic, ett privat sjukhus där både säkerhet och medicinsk expertis är av högsta klass. Inte ens barnen har fått besöka Kate, något som Svensk Damtidning tidigare skrivit om. När Kate väl lämnar sjukhuset väntar ytterligare rehabilitering i hemmet och hon kommer att vara borta från sina kungliga uppdrag i flera månader framöver. Utifrån nuvarande medicinska råd är det inte troligt att hon återupptar arbetet förrän efter påsk. Måste vara väldigt allvarligt. Strax efter Kates sjukdomsbesked meddelade hovet att kung Charles kommer att genomgå en operation för en förstorad prostata. Den operationen är ren rutin medan Kate, med tanke på sin ålder, fått många att oroa sig för hennes hälsa. Oron kan man bland annat ta del av i kommentarsfältet på Kates och Williams officiella Instagram-konto, där flera personer spekulerar vad som kan ha hänt prinsessan. Det måste vara väldigt allvarligt om hon måste vara inlagd på sjukhus i 14 dagar, skriver en person. Det är väldigt märkligt att hovet går ut med vilken typ av sjukdom kung Charles hade, men att de är så fåordiga om Kates, skriver en annan.